Det är påskafton, så att jag vill passa på lite snabbt och önska er alla en riktigt, riktigt glad påsk. Jag är ute här på en liten promenad i närområdet och vädret är underbart. Så jag tänkte att jag måste passa på och i alla fall sända en liten hälsning. Jag är som vanligt dålig på att lösa sådana här saker. Men förhoppningsvis så kan det här vädret hålla i sig och ge lite ny kraft och energi. När jag ändå pratar med er så är det ju en sak jag gått och stört mig på i flera dagar och som har vuxit inom mig en form av, inte irritation kanske, men jag tycker vissa saker är konstiga. Det har varit väldigt uppmärksammat här nu nyligen, en flicka som inte får stanna i Sverige. Hon är född i Sverige, hon har bott här större delen av sitt liv. Hon ska utvisas till Albanien och hon känner inte till det albanska språket. Hon känner inte till den kulturen. Hon har bara bott där borta i två år eller så, medan hon resten av tiden har bott i Sverige. Jag tror det var 9 år eller något sånt där. Jag har inte lusläst de här sakerna. Och det har diskuterats framförallt då på X, men även på andra sociala medier, och det har varit i tidningar. Det har varit demonstrationer, stora demonstrationer. Bara låt lilla Lisa stanna. Hon heter inte Lisa, men hon kallas för Lisa för att man vill ju skapa en bild här av att här har vi en människa som är precis lika svensk som alla andra, som verkligen måste få stanna. Hon måste få göra det för att hon har ju varit här i hela sitt liv, hon är född här. Och jag började titta lite mer på det här och jag började fundera mer kring det här. För att informationen som kommer fram är inte superspännande. Alltså det känns som att det är något som saknas. Det är någonting som inte riktigt kommer fram. Eller hur funkar det? Hon är född här men hon får inte stanna. Hon har tydligen ingen mamma här heller. Utan hon föddes här. Jungfrufödsel kan man inte tala om då. I och med att då finns det ju en mamma med i bilden i alla fall. Utan här är det. Hon bara damp ner här. Det passar ju bra så här i påsktider med ett sånt flickebarn som nu. Det enda hon vill är bara att få vara här och sjunga i kör och allt vad hon har för sig. Nej då, det finns en mamma med i bilden och den här mamman, hon kom hit, sökte asyl. Flydde från kriget i Albanien. Nej, det kan hon ju inte ha gjort. Det är ju inget krig där. Det har ju inte varit krig där på väldigt länge. Hon reste från Albanien och sökte asyl i Sverige. Och som vanligt i den svenska underbara demokratin så gick det inte riktigt att snabbt bara fatta ett beslut. Bara säga att nej du, hörru du, det finns inget krig som du har flytt ifrån. Det finns ingen sån form av hotbild, utan Albanien räknas ju som ett säkert land. De är ju till och med intresserade av att gå med i Europeiska unionen och sådana saker. Märkligt. Nog så kunde de inte säga det direkt, utan det skulle ältas. Byråkratin skulle visa upp sig från sin, inte bästa sida kanske, men från sin vanliga sida där saker tar oändligt mycket tid. Så det dröjde och det dröjde och sen blev det då naturligtvis ett avslag. Du har inte något asylskäl. Men det överklagades, man höll sig undan, man drog ut på det, man hade flyktingadvokater som säger att så här gör man drar ut på det så mycket man kan. Nu har du dessutom ett barn, det är ett ömmande behov, så uppmärksamma det. Även släkten kom till Sverige och sökte asyl, fick avslag naturligtvis. Och nu så, till slut då så gav man upp, man åkte hem. Man var där 1,5 år eller något sånt, 2 år. Och sen åkte man tillbaks en gång till Sverige. Återigen sökande asyl. Snälla, nu då? Hjälp oss. Vi flyr nu. Nu är det väl krig? Nu? Nej, det var inget krig. Så det var direkt bara, nej, det blir inte så.
då har de bott hemma hos en svensk familj en hel del. Och mamman i fråga, hon väljer då helt enkelt att dra. Hon säger att ja, jag åker hem och lämnar sitt barn i Sverige, lilla Lisa då. Och det fortsätter att ansökas, men inte ens då som ensamkommande. Nu var hon ju inte ensamkommande då, i och med att hon kom tillsammans med sin mamma, men inte ens som ensam kvarvarande så fick hon asyl, eftersom att det inte finns något asylskäl och eftersom att hon har kontakt med sin mamma. Och det är ju dessutom flera släktingar som har sökt asyl i Sverige och inte fått det, så det finns ju en grupp anhöriga runt om i världen som säkert skulle kunna tänka sig att ta hand om sin lilla flicka. Den här familjen då som de bodde hos, de har nu då sökt ensamvårdnad, heter det ju inte, utan de vill adoptera det här flickebarnet och fått avslag på det med motiveringen att Lisa träffar ju sin mamma. Hon har ju kontakt med sin mor. Och det stämmer, hon har kontakt med sin mamma. Jag tror att föräldrar eller de här som vill adoptera gick ut med att de träffas ungefär varannan månad. Så de har alltså kontakt. Det finns kontakt mellan mamman och dottern, och det finns ju dessutom då fler anhöriga. Nu har mamman stuckit och gömt sig någonstans. Man vet inte var. Är hon i sitt hemland eller är hon någon annanstans i Europa? Det är oklart och ingen kan riktigt berätta det. Vilket då innebär att man säger att om Lisa nu blir utvisad, då kommer hon hamna på ett barnhem. Och det är tydligen det värsta som kan hända en människa idag. Ett albanskt, tänk er. Den här rasismen som ofta lyfts fram från antirasister. Att resten av världen är helt outvecklad, inte klarar någonting. Så man säger det att hon kommer hamna på ett barnhem i Albanien. Och vad innebär det då? Ja, man får ju tänka sig att de spänns fast i små gallersängar och blir liggande där från att de kommer dit tills de blir gamla och dör. Eller tills någon fabrikör kommer och köper barnen och sätter dem på sin fabrik där de tvingas sitta och putsa insidan av patroner som ska bli vapen i det framtida kriget som Lisa och familjen flydde ifrån. Så tänker de sig att det är. Jag tänker väl att det kanske inte är så, utan att det rör sig om ett, ja, man tänker sig ett barnhem helt enkelt, där de tar hand om barnen. Det är säkert inte toppen, det är säkert inte ultimat. Men, och jag förstår ju situationen dessutom. Det är ju inte roligt för Lisa att ha blivit utsatt för det här. Det är ju väldigt illa, men rätt måste ju någonstans vara rätt. Och jag tillhör ju den gruppen människor som tycker att vi måste alltid utgå från att människor som kommer hit och söker vår inte är vårt problem. Det kan låta rått och kallt, och jag hade inte haft några bekymmer med att hon adopterades och togs om hand, men nu när hon inte har tagits om hand så ser jag det som ganska bekymmersamt att så många människor går ut och kräver att den här flickan måste få stanna. För det hade ju öppnat för mycket mera. Så att hon får stanna utan adoption, det skulle innebära att då skulle mamman och kanske fler i den där släkten väldigt, väldigt snabbt få komma till Sverige som anhöriga. Anhöriginvandring. Det hade ju varit ett perfekt sätt för dem. Om nu flickan adopteras så, nej, troligen så får väl inte mamman komma då. Juridiskt sett så är hon inte längre mor. Hon skulle nog börja strida om det. Man skulle kunna tänka sig att det är hennes förhoppning. Men det skulle väl inte lyckas, för att juridiskt sett så har hon ju gett bort sitt barn. Men det skulle öppna för väldigt många andra. Det skulle bli väldigt många som skulle börja kämpa för att adoptera ensamkommande flyktingpojkar och sådär. Från Afghanistan och alla de här länderna. Det skulle ju öppna för en stor våg av nya människor som skulle kunna komma hit. Jag såg en tidigare sverigedemokrat, nu vet jag inte vad han är. Han gick över till Kristdemokraterna tror jag, men jag tror inte han blev kvar där heller. Han gick ut och sa att i Sverige så utvisar vi inte människor som är födda i Sverige.
det var vad han tyckte då, inte hur det är, för att jo då, det gör vi. Men fattar han vad den formen av argumentation innebär? Förstår han överhuvudtaget det? Och det är inte bara han som har sagt det, jag har sett det från flera håll, men på våra flyktingförläggningar, bland människor som är i Sverige och söker asyl, så föds det kolossala mängder barn. För att trots att människor är på flykt, trots att människor påstår sig fly från krig och fattigdom och svält och sjukdomar, trots att de hotas av tortyr och allt det här, så fort de lämnar sitt land så passar de på att bli med barn. Så det är mängder av människor som föds på asylboendena. Det kan aldrig vara ett argument att i Sverige så utvisar vi inte människor som är födda här. För de är många. De är väldigt många, och det skulle också då innebära per automatik att så fort du får ur en unge när du väntar på asyl, så får du asyl. Eller så får barnet stanna i Sverige och du får stanna av anhörig skäl. Det är urbota korkad argumentation. Så jag förstår att media så gärna lyfter fram det här, för att det här är ju den perfekta det perfekta asylärendet att plocka fram, just för att försöka förändra attityderna hos det svenska folket. Svenskarna vill ju inte ha den här massinvandringen. Och då lyfter man fram en vit flicka. Hon pratar perfekt svenska. Hon är gullig och snäll. Säkert en jättebra person. Man lyfter fram henne som, nu måste ni protestera. Och för att skapa lagförändringar. Man hoppas väl på att det ska drivas så stark opinion så att det når upp till riksdag och regering och det kommer nya lagförslag. Men hon är ju i sig ganska unik. Hon är inte... Det är inte ett särskilt vanligt fall det här. Utan vi vet ju hur invandrarna brukar se ut. Vi vet vilka det är som kommer. Vi vet vilka som åker båtarna. Vi vet vilka som stormar in. Vi vet vilka som sitter runt om i femman i Göteborg till exempel. Mängder av människor som sitter där och bara hänger i väntan på asylärenden. Eller bara i väntan på att hitta något djävulskap att hitta på. Så vi ska vara väldigt försiktiga med vad vi önskar oss. Vi ska vara väldigt försiktiga med de här sakerna. För att öppnar vi dörren lite grann på glänt för att vara snälla mot en säkert helt fantastisk flicka, så är det mängder av människor som kommer tränga sig på samtidigt. Som kommer passa på att försöka komma hit. Därför måste vi ha den grundläggande. Så länge vi inte har bättre styrande människor, så måste vi ha utgångspunkten att nej, stopp, nej, vi vill inte, det räcker nu, det är bra, vi vill inte ta emot någon alls. Finns det inte, jag menar, nu håller man på med att ja, men vi måste ta emot när det finns flyktingskäl. Men gör det inte det, som i det här fallet då, så kan vi inte börja rucka på det. I ett annat samhälle, i ett bättre samhälle, så skulle vi definitivt kunna säga att ja, men visst, adoptera flickan, ta hand om henne. Det kostar inte extra för någon. Det blir bra. Gör det. Men vi har inte den formen av politiker. Vi har inte den formen av myndighetspersoner. Vi har inte den formen av människor inom den svenska byråkratin. Utan tvärtom så kommer det bli fullständig katastrof. Om man börjar öppna upp för än den ena än den andra. Det finns ju mängder av sådana här kampanjer, ska vi komma ihåg. Mängder av kampanjer för att hjälpa människor att få stanna i Sverige. Vi har efter den här gymnasieamnestin och även andra som har kommit efteråt, så har det blivit krav på att de ska ha jobb, de ska dra in så mycket pengar, annars får de inte stanna. Varför får de inte det? Jo, därför att de är inte flyktingar. De är inte flyktingar och borde inte få stanna här, men då har det blivit lite undantag. Låt dem få stanna om de jobbar och är duktiga. Det där innebär att det finns forum på Facebook till exempel där de här individerna, alltså inte, jo, delvis de här invandrarna, men även då mängder av tanter sitter och tipsar varandra om hur man ska bära sig åt för att de ska få jobb. Och man lägger ut så här, titta, det här är lille Ahmed.
Han behöver ett jobb nu omedelbart. Han gör vad som helst, kan jobba var som helst. Men får han inte det här jobbet inom en månad, då måste han lämna Sverige. Ja, och åka hem till ett land där han skulle kunna bygga en fantastisk framtid. Men till varje pris ska de hitta på jobb. De ska skapa arbetstillfällen för att de här människorna ska få stanna. Det spelar ingen roll vad de får göra för meningslösa saker. De måste få stanna, de ska ha massa pengar och de ska bli kvar. Och sen kan man dessutom då visa upp det i statistiken. Titta här, jättemånga av de här människorna som kom den här perioden har nu arbeten. De sköter sig, de är jättebra. Faktiskt nästan 100% av de som kom den perioden. Ja, vi får räkna bort några då som har fått åka hem eller som har gått under jorden. Men av de som är öppet kvar i Sverige så har nästan 100% jobb. Det är inte dålig statistik, säger man. Nej, det är det ju inte. Men det är i viss mån meningslösa jobb. I övrigt så är det jobb som kommuner och sånt har ordnat. Jobb som hade kunnat gå till svenskar. Så det jobbas stenhårt från vissa individer inom samhällets topp med att öppna upp gränserna igen. Vi ska inte tro att den typen av individer har försvunnit i och med att vi har fått en regering som hävdar att de är lite kritiska till massinvandring. Även om det inte direkt märks i statistiken. Utan det här pågår. Så därför, tyvärr, Lisa måste åka hem. Hon kan väl komma tillbaka när hon har blivit stor och kanske skaffa sig en utbildning och jobba här om hon känner för det. Jag tror inte det är några bekymmer, men vi kan inte ha henne som murbräcka för 100 000 afghanska unga män till exempel. Utan det måste finnas en gräns någonstans. Nåväl, jag önskar er en fortsatt trevlig påsk och hoppas att ni har det alldeles underbart.